Välkommen Anders Tjuborg till White TV. Tack så mycket Henning, tack. Vi är gamla vänner. Ja, vi har känt varandra. 10 år. Ja, jag har känt varandra många år nu. Ja, vi har liksom stått på samma sida fronten hela tiden. Ja, vi har krigat för samma sak. Ja. Du har kommit med en modig bok där du vill ha lite konsulthjälp med Estonia. För 10 år sedan eller något sånt? Ja, dryga 10 år sedan skrev jag den första boken och fick lite hjälp av dig med Estonia. Och den boken såldes i 15 000 ex på internet bara. Och du var modig också och sa sanning om Palmemordet och sådana saker. Jag skrev ju vad jag, min teori på Palmemordet, och jag fick ju väldigt mycket information som ingen annan hade haft innan, så att säga. En del hemligstämplat material och, men som sagt, allt har sin tid i livet och jag skulle inte skriva en sån bok idag. Idag fokuserar vi på andra saker. Och du fick ju mycket mothugg också tyvärr. Ja, det har varit mycket mothugg tyvärr och det har varit mycket, ett jobbigt efterspel på den boken. Jag tror att det väldigt mycket hänger ihop ditt öde, vad du skrev i den här boken. Ja, mycket gör det. Precis. I Sverige får man liksom inte vara uppkäftig och gå förbi åsiktskorridoren. Då råkar man lätt illa ut. Då råkar man illa ut och man får betala priset. Ja. Men nu är du här igen med farliga grejer. Nu är vi här igen och jag har spenderat ungefär 4 års tid. Och studerat strålning från mobiltelefoner, master, routers. Jag har varit med i ett stort projekt där man utvecklar skydd för att skydda människor från strålning från mobiler, från routers. Och vi har även en lösning för masterna. Så det har hänt mycket sista åren faktiskt. Ja, därför det är också en stor konspiration att man inte talar om för oss hur farligt strålningen är. Från mobiltelefonteknologin, från trådlös internet, alltså Israel eller Frankrike till exempel, får man inte ha i förskolor och skolor trådlös internet. De har med kabel. Det är förbjudet sedan några år sedan och även Ryssland nu har kommit ett förslag på att man ska förbjuda. Sen om man går in och tittar på inställningen på Apple till exempel, innan telefonen kan användas, så får du kryssa i att du har läst juridiken på telefonen och att du har godkänt SAR-värdet. Samt att du inte ska ha mobilen mot kroppen, du ska ha den 5 mm ifrån kroppen och du ska använda hörlurar. Och de står inte för strålningsskador? Absolut inte. Man har friskrivit från alla strålningsskador, samt alla försäkringsbolag världen över har gjort en klausul där man friskriver sig från det här. Samma sak med vaccinerna, du kan inte komma åt dem när vaccinerna gör någonting, då har de också friskrivit sig. Ja, samma sak, det är ungefär samma klausul här. Ja. Och det hänger ju lite ihop, det kommer vi till sen också, vaccinindustrin och mobilindustrin. Men vad gör du just nu? Jag har spenderat, min tanke var att jag har varit inblandad i ett projekt där jag skulle hjälpa till att utveckla ett mobilskal tillsammans med professor Olle Johansson. Så jag åkte runt. Ja, så jag åkte runt med Olle, jag hoppas du ser där Olle, för 17, vilken jobbig tid med dig, men jag har lärt mig mycket av Olle. Han är jättemodig och långt före sin tid. Ja. Han var väldigt negativ också. Det gjorde att jag var tvungen att snäppa upp mig. Allt jag gjorde var jag tvungen att göra 10 gånger bättre än vad jag gjort innan. Så tack vare hans negativitet gjorde att vi fick fram en så bra slutprodukt. Ja. Och det var väldigt, väldigt positivt faktiskt. Ja, där har du fått en väldigt bra kontakt. Och han har också råkat illa ut. Ja, Olle har råkat illa ut på sitt sätt så att säga. Och det har vi ju alla som går emot det här och säger hur det ligger till. Alla råkar vi illa ut så att säga. Mm. Ser vi nu, jag har en egen grupp på Facebook, då Strålningsupproret, 12 000 medlemmar. Sen har vi wifi strålning hälsorisker som är 26 000, så vi börjar närma oss 40 000 i 2 grupper. Ja. Det är ganska många som delar och jag har fått väldigt stor genomslagskraft både via SVT, Expressen och så vidare. Så det är mig de har kontaktat när det har varit någonting då, för den här frågan har ju varit väldigt nedtystad i media sista åren. Ja. Och ändå så pass intressant för folk som tittar på alternativa medier att de vanliga medier var tvungna att ta tjuren vid hornet på något sätt och också reagera lite. Jo, de vanliga medierna här har kommit nu. Det är ett antal journalister varje vecka. De törs inte köra hela vägen. De är försiktiga då för att annars får de givetvis sparken. Sen är jag lite besviken på de alternativa medierna så att säga. De behöver ha mer kunskap i frågan och de törs inte gå på. Man måste ju till exempel ifrågasätta varför var det ingen politiker i förra valet som varken tog upp kontanthanteringen eller strålningsfrågan. Man hade munkavle på båda de här frågorna. Vilka är två av de absolut viktigaste frågorna i kombination med vaccinet och kanske invandrarpolitiken då? Alltså jag ser det ju jämfört med Tyskland till exempel, alternativmedia i Sverige är väldigt underkuvat också. Ja, man får ju inga resurser så att säga. Sen har vi också ett problem med den här politiken. Jag har ju valt
och hålla politiken utanför. Men så fort vi är för långt till vänster så är det jätteproblem. Och är vi för långt till höger så är det också problem. Så det gäller att hitta en balans där när man pratar med folk så att säga. För det är så extremt man kommer ut på kanterna lite. Det kallar man för åsiktskorridor. Ja, precis, precis. Mm. Men du är skicklig med att hantera mätinstrument har jag själv sett i olika situationer. Jag var ju tvungen att lära. När jag kom in i den här branschen så kunde jag inte läsa ett instrument. Och det var ingen som ville lära mig. Så jag höll på i ett år att mäta. Och jag gjorde så mycket misstag och läste siffrorna fel. Så nu har jag 30 mobiltelefoner i huvudet. Hur mycket de strålar. SAR-värdet nästan. Mikrowatt per kvadratmeter och TRP. Jag vet var antennerna sitter. Jag vet hur man får ner strålningen från en mobil från 20 000 ner till 20 mikrowatt. Utan att påverka batteritid eller funktion på mobilen. Och det här sa ju många då att det är helt omöjligt och det går inte. Problemet som jag ser har varit då de här som är lite äldre i gamet. Och den nya tekniken som finns idag, de förstår inte hur den fungerar. Och de förstår inte frekvenser och energier som är i världen just nu. Det i kombination är att man kan göra saker som var omöjliga bara för 5 år sedan, går att utföra idag. Mycket intressant. Och du själv sitter på intressanta mätinstrument också. Jag har ett antal mätinstrument och vi har haft tillgång också från Rodenswartz. Jag har fått lånat ett instrument. Tyska, ja. Ja, som är världsledande på det här. Och Strålsäkerhetsmyndigheten har ett liknande instrument. Och då kan vi gå in och mäta exakt vilken frekvens det är, vad vi har för toppar, vad vi har för medel. Vi kan mäta allt med det här instrumentet. Och där är vi väldigt glada att vi fick låna ett par månader så att säga. Och det lärde mig, det höjde mig en nivå till. Men nu har vi kommit till den här gränsen att vi har startat en ideell förening som faktiskt heter Strålsäkerhetsföreningen. Ja. Och tack vare att Strålsäkerhetsmyndigheten är ingen strålsäkerhetsmyndighet. Man går telekomindustrins ärende. Ja. Och den här föreningen nu, vi har lyckats ha fått in pengar och kunna skapa en hemsida är på gång. Sen ska vi göra en insamling då att för mätare, vi kommer ha lite medlemsavgifter. Så vi hoppas kunna finansiera det här. Nya mätare, jag behöver gå kurs ihop med flera andra personer. Där vi kan ha certifierade mätningar som håller i en eventuell rättsprocess. För det gör inte de mätningar vi gör idag. Men vi är väldigt nära för där mina mätningar är bekräftade av Strålsäkerhetsmyndigheten. Mm. Är Kia Holbrink med där också? Kia Holbrink är ett jättebra stöd. Vi pratar någon dag i veckan och Kia gör ju sitt. De sitter ju med sin grupp då, som har 26-27 000 medlemmar. Så Kia har jag bra kontakt med. Vi samarbetar väldigt nära. Samarbetar med Strålskyddsstiftelsen. Vi har en förening som är startad i Skåne. Mona Nilsson, ja. Vi har en förening i Skåne. Vi samarbetar med RP of Sweden då, som jag har varit med och utvecklat de här skalen. Så alla samarbetar tillsammans då. Ja. Och här får man, är det väldigt viktigt att man lägger egot och materialisten åt sidan. Mm. Och det är det som har varit tyvärr det här problemet med till exempel Elöverkänsligas riksförbund. Jag vill inte prata illa om dem, men de är fast på sitt gamla och kan inte se lösningar. Och därför är det lite svårt att samarbeta med dem. Mona funkar hur bra som helst, Katarina, Magnus, Anna, Olle. Men de här som har varit med i branschen lite för länge, man måste titta lite höger, titta lite vänster. Man kan inte bara titta rakt fram. Mm. För vi är intresserade av att hitta lösningar. Mm. Och det är faktiskt år 2020 nu och det ser lite annorlunda ut än vad det gjorde för bara 5 år sedan och för 10 år sedan är nästan stenåldern på den utvecklingen som vi har haft. Jag gjorde en intervju med Dr. Barry Trower från England i Danmark 2012 i september och han sa till mig om sådana här strålningsvapen och problem. Jag ställer alltid upp som expert i olika domstolar, så om ni någon gång får någonting upp i en domstol här i Sverige och behöver en sakkunnig expert, han har jobbat för engelska staten. Han är doktor i fysik. Ja, jag har bra koll på Barry Trower. Så kan ni liksom be honom och då kommer han. Han tar till mig inte betalt. Nej. Och expertvittne. Så det är bra för alla inom ert område att veta att det finns också en tillgång. Precis, precis. Ja. Nej, det stora problemet som jag ser nu det är ju det här uppvaknandet att människor förstår ju att man blir sjuk av de här elektromagnetiska fälten. Sen är vi olika känsliga. Vissa av de här elöverkänsliga kan vara sjuka på några mikrowatt. De bor i husvagnar, de bor i torp och det kanske är dåliga eldstäder. Flera brinner inne helt i onödan. Sen har vi ju de, jag har gjort ett antal, säg 500 mätningar kanske sista åren hemma hos människor då. Och jag ser ju redan vid 700 mikrowatt börjar människor känna av och bli sjuka. Det kan vara en router, det kan vara en mobiltelefon, det kan vara en skrivare, det kan vara en basstation som strålar in så att säga.
Och det här finns ju ingen information och det finns ju inget stöd. Man gömmer sig bakom ett gränsvärde som är 10 miljoner. Och i Schweiz har man 66 000 på 5 volt till exempel. Och nu är det så många föräldrar som vill inte skicka sina barn till skolan. Jag hade kontakt med 3-4-5 föräldrar igår. Man skickar brev till skolan, man skickar till fastighetsägaren. Jag har själv skickat brev till alla ministrar i Sveriges regering som har med det här att göra, så att säga, Isabella Lövin och generaldirektörer. Och ingen av de här personerna svarar mig. Vi har ett praktexemplar uppe i Kista hos en tjej som heter Bahara som är jättesjuk. Och där är till och med de el- och magnetfälten över de rekommenderade gränsvärden som finns i Sverige. Och hon är jättesjuk. Ja, det är ett jättebekymmer. Ja, sen har vi det här bekymret då med riktig media, om vi får kalla dem för riktig media, jag brukar säga fake media, som har varit med mig ett antal personer. De har känt av det och blivit sjuka. Och när de ska rapportera det här så är det munkavle på, man får inte köra det här. Ändå kör SVT en propaganda mot barnen i skolan som heter Vad är egentligen 5G? Det är ren och skär lögn alltihopa. Så de som har gjort det och står bakom, de skulle hamna inom lås och bom. För det är propaganda mot barnen. Det står in i svensk lag att man inte får köra propaganda i skolan. Det är precis vad man har gjort. Man har mörkat alla hälsorisker som finns. Det finns ingen som helst studie på att 3G, 4G och 5G tillsammans är säkert. Kan du kort för de som inte riktigt vet definiera vad 3, 4, 5G är? 3G tror jag kom 2004. Och innan hade vi det så kallade, det började med NMT-nätet, 1G. Sedan kom 1994. Ja, med 010-numren. Ja, precis. 010-numren. Sen kom 1994, 070. Det kallar vi för GSM. Sedan kom 3G som är tredje generationen 2004. 2011 kom 4G. Också står för generation. Ja, och 4G plus kom 2016. Det de här glömmer att berätta är att för varje generation som kommer så ökade strålningen med ungefär 100%. Och problemet med 5G är att man sänder på en helt annan frekvens som jag själv känt den här frekvensen. Och det är fruktansvärt att bli utsatt för 3G, 4G och 5G samtidigt. Jag var dålig flera dagar efteråt och varit helt svart under ögonen. Och kollegan som var med mig, benen vek sig för henne, så hon ramlade nästan ihop och fick gå ut därifrån. Och dessutom är det väldigt bredband, upp till 60 GHz. Ja, men det är väldigt viktigt att säga att 60 GHz finns inte i Sverige. Inte än? Nej, inte än. Och man har tillstånd att köra 27 GHz i Sverige från 2027. Mm. Men vi ska också tänka på att det här så kallade viruset som har varit nu runt om i världen, de första bilderna vi såg från Kina, såg vi människor som föll ihop på gatan. Wuhan, ja. Ja, det har vi inte sett någonstans i hela världen. Och med största sannolikhet, så därför de föll ihop var att man hade 60 GHz i Kina inomhus. Och 60 GHz gör att kroppen kan minska syretillförseln upp till 98%. Och det här såg vi tydligt av, och så försöker man göra en stor mörkläggning av det här då. Och sen kommer många att blanda ihop det här och tror att det är 5G som är problemet överallt. Eftersom det har varit väldigt samma symptom på viruset och det här covidet. Det som jag vill säga är att strålning vid höga nivåer är problem. Det är samma symptom som covidet. Du har sämre immunförsvar, du har svårt att andas, hostar och så vidare. Det blir de här problemen också. Och jag tror att nu börjar ju några läkare gå fram och säga hur det egentligen ligger till. Och strålningen har varit en stor bidragande orsak till att folk har blivit sjuka. Alltså enligt min forskning är covid-19 ett biovapen, ursprungligen utvecklat i USA, förfinat i Kina, och det förstärks av 5G. Ja. Men många säger att det finns ingen virus där och det är bara 5G. Så ser jag inte det. Nej, det är inte jag heller, för jag ser samma problem både på 3 och 4G när strålningen är hög. Och då är min stora fråga till Sveriges regering och till telekombolagen: varför höjde man strålningen hösten 2019 och folket började bli sjuka i mars-april? Det är ungefär den tid det tar innan folk känner av de här höga nivåerna. Det visste jag inte heller. Jag har ju mätpunkter, så att säga. Så man höjde nivåerna upp till 10 gånger på flera ställen. Pah! Helt och otroligt. Vi är i Husby den 9 april. Vi gör en mätning på närmare 200 000 mikrowatt, mellan 100 och 200 000, hos en kvinna som är sjuk. Det var två stycken grannar med henne som har dött i covid veckan innan. Men jag tror det var under 43 år båda två. Och det här gjorde ju att debatten väcktes då. För den här filmen jag gjorde visades 350 000 gånger på ett eller två dygn. Grattis. Ja, så det blev 10 000 nya medlemmar i alla grupperna, i strålningsgrupperna då, på
på väldigt kort tid. Och Expressen tog upp det här, skrev en artikel, de skrev ungefär som de brukar, men jag tycker de gjorde ändå det okej. Sen svävar de ut och som vanligt, men jag tycker ändå man tog tag i frågan och nu hör en hel del journalister av sig och vill göra någonting. De törs inte gå hela vägen, men någonting vill de göra och sen kallar de oss för foliehattar och så vidare då. Men all PR är bra PR. Ja, men visst är det så, och jag tror ju att den här hösten kommer vi sent att glömma, och det är bara att titta på 6-7 månader bakåt vad som har hänt. Men de pratar ju om en andra våg. Då är det kanske dags att mäta igen om de höjer 5G eller 4G strålningsnivåerna. Och det är det som triggar den andra vågen sen. Ja, jag tror ju personligen att nu sätter man upp så mycket sändare och basstationer överallt. Och folket känner av det här. Innan så att säga 3G och 4G, det är hemskt. Men det här 5G är något som vi aldrig har varit med om innan. Och 5G har absolut ingenting med telekom att göra. 5G är ren och skär övervakning för att kunna bevaka och kontrollera människor. Det är ingen som vill ha ett prata med sitt kylskåp, tänd lampan, släck lampan. Det är bara skitsnack för att få igenom den här tekniken. Ja. Och det finns absolut ingen ekonomi i den. Nej, visst. Du hade något intressant inslag om Globenområdet också där nere. Vi var ju runt vid Globen så att säga då. Man gick ju ut då. För det första så kan man börja då. Man inviger Sveriges första 5G-nät. Tror jag det var i december 2018. I Umeå? Nej, på KTH i Stockholm. Jaså. I Umeå har man gjort lite tester. Det vart ingenting. Det är många människor som har blivit sjuka i Umeå. Och man har tystat ner de här testerna som är gjort. Men prins Daniel ihop med chefen för Telia och Ericsson tror jag det var. Inviger man det här 5G-nätet. Så jag och docent Olle Johansson åker upp dit några månader efteråt. Och ska mäta det här 5G-nätet. Ingen vet var det sitter. Ingen har sett det här 5G-nätet. I Umeå? Nej, på KTH i Stockholm. Mm. Vi fick kontakt med Lars Gulliksen. Som sitter som styrelseordförande i KTH. Samt ansvarig inom det området. Lars Gulliksen. Hade inte en aning om var den här antennen satt. Va? Och han var med och klippte och invigde det här. Så får jag ett namn till en kille som heter Andreas Dahlqvist. Som är chef på Telia för det här projektet. Och jag säger att jag vill gärna mäta sändaren. Och han höll på att trixa mig i flera veckor. Till han bad mig dra åt skogen på ett finare sätt. Med andra ord så fanns det ingen 5G. Det här var bara en PR-grej för Ericsson och för Sverige. Nej. Och man tog prins Daniel och invigde något som inte fanns. Fanns absolut inget 5G. Det är för sig jättebra. Ja, precis. Det är jättebra. Det var bluff och bedrägeri. Sen går tre ut och gör likadant. Just det, ja. Nu ska vi inviga Sveriges första 5G-nät. Ja, då tar man fram en 4G-router som hade lite högre hastighet, kopplade upp sig på 4G-sändarna, skickade ut 100 routers kring Globen och så gjorde man en stor grej. Fick man PR för ett antal miljoner. Sen kom Tele2 på att vi gör likadant. Så gick man ut och sa att nu har vi ett samarbete med Samsung S20. Från 24 maj så kan alla som har en Samsung S20 och Tele2 obegränsat använda 5G-nätet. Jag köper en telefon med blixtens hastighet, stoppar i obegränsat. Det var bara bluff det också. Man sätter på frekvenserna 24 maj, utsätter människorna för 5G-frekvensen, men telefonen fungerar inte för Samsung S20 har inte sista uppdateringen. Det är en 5G-telefon. En 5G-telefon. Så det här var bluff och bedrägeri ytterligare en gång, så man gjorde det här tre gånger. Det finns fortfarande inget fungerande 5G-nät i Sverige som man säger. Men det kommer ju snart givetvis. Ja, de vill ju. Ja. Det är inte bra. Så det här är ju bluff och bedrägeri som är allt annat med läkemedel, vacciner och allting. Bara lugn och bluff och bedrägeri för att få den här PR:en. Alltså, jag ser också det här med artificiell intelligens som en väldigt farlig beståndsdel av 5G. Vad vet du om det? Ja, det är precis som jag sa innan att 5G har ju bara med övervakning och kontroll att göra. Det är ingen som frågar efter bättre täckning, snabbare nedladdning och uppladdning. Allt är så bra som det är. Vi drar ju ner allting. Vi sänker ju så att säga strålningen med upp till 99%. Sen har vi kvar samma hastighet på 3G. Till exempel router tappar du kanske 10% i räckvidd på. Men vi är ju ute efter att skydda folket. Vi var ju till exempel på Spira skolan då och installerade routerskydd och skydd på iPaden till alla barnen där. Och det var ju jätteståhej på det där. Man körde SVT och Rapport och allting då. Och tyckte att man tog skattepengar då för att skydda barnen på något som inte var bevisat. Men skolan med rektor Henrik där och skolans ägare så att säga, Jeremias Andersson, alltså de är ju helt underbara människor som sätter barnen framför allt annat. Det är ungefär, säger de, att det är ingen som har ramlat ner för den här trappan, men om vi sätter ett staket där så kommer aldrig någon att ramla ner.
De är förebyggande hela tiden, förebyggande med elektromagnetiska fälten. Sen finns det ju 250-260 väldigt tunga forskare som har sagt att det här är riktigt farligt. Vi har bland annat Arthur Fichtenberg då, som skrev en bok, The Invisible Rainbow, hur man visar de här elfälten, strålningen och allting under åren, vad det är som har hänt, hur folk har blivit sjuka med bra diagram och så. Sen har ju jag bara de här människorna som jag har haft kontakt med. Jag hade 100 stycken som jag har dokumenterat. Jag tog ner dem till 10 och tittar på de här 10 människorna. De hade exakt ungefär samma symptom. De går till läkaren. De får allt från ingen diagnos alls till en diagnos. De blir medicinerade och så vidare. Men ingen pratar om att det kan vara från strålningen. Och när de här människorna lämnar sin miljö i 3-4 dagar så blir de friska. Alltså har läkarna fel i 100% av fallen. Och det är ju min stora fråga. Hur många människor i världen, i Sverige, har fått fel diagnos för att läkare inte har kunskapen och hamnar på en så kallad psykisk ohälsa på grund av strålningen? Det är ett klassiskt problem. Det är ett stort klassiskt problem, ja. Ja. Min erfarenhet med patientpsykiatri sedan många år tillbaka, det finns ingen värre kvacksalveri inom medicinen än inom psykiatrin. Nej, precis. Det är fruktansvärt. Och man skriver ut Atarax, Propavan, Imurvan, och så kör man på de här stackars människorna lyckopiller. Ja, då har som man ju, är beroendeframkallande. Som är beroendeframkallande, ja, precis. Och man kan också säga att människorna används som försökskaniner, och det är förbjudet. Det är vi allihopa. Det är likadant försökskaniner och propaganda på barnen i skolan. Så nu måste man sätta ner foten, och därför har vi kört igång den här stora vågen som jag har, ligger här, som vi kör i helgen. Vi har kört ut 200 000 flygblad, flyers, ja, som ser ut så här. Bra. Och det har skickats ut, så nu ska vi köra runt i hela Sverige då. Och vi är kanske ett par hundra personer i Stockholm bara då, som ska dela ut de här och gå ut och informera folket på lördag. Så mellan 10 och 2 på lördag så ska vi dela ut de här runt om i Stockholm. Mycket bra, tack. Ja. Perfekt. Mm. Och vi har också tagit fram klistermärken då som många har beställt. Och så nu är ett massuppvaknande i frågan. Och det är bara att folket måste agera. Det finns ingen som kommer göra det här åt. Det finns ingen som kommer arrestera någon som man tror, den stora kabalen och deep state och allting. Det är folket som måste göra jobbet. Det är folket, det är de här 10% som är vakna, måste väcka de 90% som sover. Så att agera som det görs i andra länder. Men Sverige är ju testland, allt från kontanter, strålning. Vad vi än gör så är ju Sverige testland. Precis. Alltså jag hörde att det otäcka med 5G också, att antennerna behövs på mycket kortare instanser. Vad vet du om det? Ja, kör man stadsmiljö till exempel så krävs det ungefär 800 antenner per kvadratkilometer för att det ska funka perfekt. Och 5G fungerar inte utan 4G i botten. För 4G startar upp 5G. Aha. Och man kan säga som så att man kan jämföra 5G med en bil som har 2000 hästkrafter, men den har bara en växel. Okay. Så kan man jämföra att den är väldigt explosiv, men så ramlar det av efter några 100 meter, medan 4G och 3G räcker längre, men det är väldigt, väldigt explosivt. Men allt har ju för att kunna koppla upp sig hela tiden. Du kommer inte undan, så att säga. Har du en bil, de ska kunna följa och styra människor. Och det är därför man satt upp det här på Sergels torg. Blir det en demonstration på Sergels torg så höjer man frekvensen, så går det inte att vara på torget. Allt är för övervakning och styra folket, absolut inget annat. Vad jag inte riktigt har förstått, Elon Musk ska ju skicka upp mer än 50 000 satelliter som ska sprida 5G på jorden. Hur kan det vara när satelliten är så långt uppe och vi behöver antennerna så pass tät som du sa? Hur kan de överbrygga den långa distansen från satelliten till oss? Nej, men det går inte på det här sättet på mobiltelefoni. Exakt hur de ska göra är inte så inkopplad på. Men jag vet ju att strålningen från satelliterna strålar väldigt lite. Så att säga 5G och mobiltelefoni kommer ligga i Sverige från 3,5 GHz. Man ligger och testkör på 3,5 GHz i så kallade C-bandet just nu till 3,74 GHz. Och innan har man kört då, tror jag, från 900 MHz upp till 2,6 GHz på 4G. Så det här är ju en helt annan frekvens man kommer köra på. Och en helt annan våglängd och ett helt annat system. Sen kommer man gå på 27 GHz inomhus, och vissa länder kommer gå på 60 GHz då. För 5G till exempel, fördelen med 5G är att, om jag får säga så, det tränger inte genom väggarna men går igenom fönstren. Så har man en 5G-sändare utanför så kan man skydda sig genom att sätta till exempel fönsterfilm på. Medan 4G trycker rakt genom väggen. Och jag vet från professor Meili i Tyskland, som har varit mycket på de här myndigheterna,
att de tar inte emot hans varningar eller någonting. De är helt vad ska man säga, ansvarslösa. Det kan komma hur bra experter som helst, men det är nej. Vi måste ju också titta på det här. Om man tittar på alla länder världen över, de största skatteintäkterna kommer från telekomindustrin. Alla experter på myndigheter kommer en gång från telekomindustrin. I Sverige har vi Torsten Augustsson till exempel. Han kommer från Ericsson. Mm. Maria Feisting, som har suttit i den här föreningen som sätter gränsvärdena. Alla de här är ju jäviga. Eftersom staten äger 38% i Telia så kan man inte sitta som expert och sätta gränsvärdena. För då hamnar man i en jävsituation. Sverige är ett av de länder att man gör precis som man vill. Vi tror vi har en demokrati. Jag vill säga att Sverige är den största diktaturen vi har i hela världen. För folket tror att det är en demokrati. Och så tillsätter man några politiker så folket ska några bli arga på. Så man inte ser vad som händer bakom kulisserna. Och experter Olle Johansson och Maj säger också, varför använder man i telefoniteknologin frekvensområden som är biologiskt relevanta? Man skulle ju kunna hamna i ett andra område som inte påverkar kroppen. Man kan gå in på helt andra frekvenser, men sjuka människor genererar inga pengar. Tyvärr. Ja, det är fel. Och jag har alltid försökt få en bra förklaring. Hur kan jag se när jag ser i stan, när vi lunchar idag, de här antennerna? Mm. Och så vidare. Skillnaden mellan en 4G-antenn och 5G-antenn. I början var det väldigt enkelt att se skillnaden då, för en 5G-antenn var mycket mindre så att säga. Men nu kan man bygga in 4G-antennerna och uppdatera dem. Och jag var på några ställen i början så såg vi exakt skillnad. Man brukar ha en speciell liten dosa som sitter bredvid på 5G-antennerna på nya. Så vi ser ju då, men för en vanlig person så är det nästan omöjligt att se om man inte kommer upp och ser vad sitter bredvid. Innan var de väldigt små, de kan vara så här höga. Men så gjorde Ericsson om där och satt en kopplingsdosa och kopplade in 5G i 4G-antennerna. Och då måste man upp på taket och se vad sitter bredvid. Så det är jättesvårt att se skillnaden just nu för en vanlig person. Mm. Och för att återknyta till covid-19. Det finns ju en rad bra läkemedel mot coronaviruset. Alltså koloidalt silver, hydroxychloroquine. Och veteperoxid till exempel. Mm. Jag träffade en läkare från Wien som har rekommenderat regeringen där att ha oxygen i blodet. Mm. Alltså det finns en rad grejer, men de förtrycks fruktansvärt därför att man vill att vi vaccinerar oss. Ja, men det ingår i det här programmet. Man kan ju ta till exempel att det är väldigt känsligt att prata med människor om kemträd till exempel. Om vädermanipulering och allting. Men vi kan inte blunda för det längre. Nej. Om man ser den här kombinationen med kemtrailsen ihop med de elektromagnetiska fälten. Jag är hundra på själv att jag har problemet i kombination med strålning och det jag får ner från himlen. Jag har problem med mina lungor. Om jag tränar väldigt mycket ute i skogen och jordar mig. Jag kör kolonialt silver. Jag boostar kroppen med vitaminer och mineraler. Jag äter bra. Ganska bra. Jag har lite fettlever. Jag har en maskin så jag kan scanna mig och se exakt. Och jag tror man måste göra, har man lite sunt förnuft. Sen tror jag också att rädslorna skapar väldigt mycket också. Jag tycker väldigt synd om de här som är 60 plus. Som är livrädda, som springer runt med sina ansiktsmasker. Ska man ge dem en kram så hoppar de upp i närmsta träd så att säga. För de är livrädda att bli smittade. Alltså man har skrämt livet ur de här stackarna som en gång har byggt Sverige. Precis. De som har byggt det här landet och de får dålig sjukvård. De får ingen... Det är fruktansvärt att se det här. Så när jag började med det här så satt jag alltid en tidslinje. Jag brinner för den här frågan. Jag har två stora mål. Det ena är att informera folket. Förklara på ett enkelt sätt. Hjälpa till så de får de här produkterna så folk kan skydda sig. Sen vet jag inte vad man ska göra mot de här antennerna. För det verkar som att vi får inte på de här skydden vi har tagit fram direkt på antennerna. Och man vill inte sänka gränsvärdena. Jag tror på ett riktigt uppror om det ska hända någonting. Och jag tror det blir det för folket kommer bli så sjuka under hösten här. Plus att om de nu får fram ett vaccin, alltså det ryska kanske är positivt, det vet vi inte än. Men det ska ju komma något från väst, från USA och AstraZeneca och så vidare. Och där ser jag risken samma som i chemtrails, att det är så kallade nanobots, nanochips som är inne. Och de gör att vi då kan lättare fjärrstyras med den här 5G-teknologin. Jag tror ju personligen att
man kommer aldrig få igenom en tvångsvaccinering. Försöker man med det? Nej, men man kommer nära. Du får inte flyga till exempel. Ja, men det kan man göra så att säga. Men samtidigt om man går på folket för hårt, då har vi ett inbördeskrig. Här handlar det inte om längre om kristna, muslimer, vilken hudfärg du har, allting. Jag tror personligen, jag har träffat så många människor, jag har valt att inte kommentera politiken, invandrarfrågan och så vidare. Men i den här frågan tror jag alla står vi samlade. Och går vi alla ihop och säger nu får det vara bra. Men frågan är, den svenska mannen, han har tappat allt vad pungkulor heter. Han har ingen stake längre, det är nästan skäms att vara man, vit man i Sverige så att säga. För det är kvinnorna som har tagit över, kvinnorna har drivet, det är invandrarna som tar tag i den här frågan. Den svenska mannen, hallå, ja, den duger som ett troll, gå in och bråka på nätet. Den svenska mannen till stor del är helt oduglig, jag är ledsen att säga det. Men det kommer mitt ämne in, de här strålningsvapen och mind control och hjärntvätt som Sverige också är försökskanon för. Det tror jag ligger orsaken till det. Ja, vi får se, men jag är glad att kvinnorna är så starka. Det är ungefär 90-95% kvinnor som kontaktar mig och de brinner för frågan. De är jätteduktiga, de gillar ut flyers och de läser på. Jag har många mammor och barnen börjar skolan. Och har haft väldigt behagliga diskussioner med dem så att säga. Sen finns det ju de som är jobbiga. Under alla åren så har jag 3 personer som inte det har varit strålningen som har varit problemet. Och det är ju väldigt svårt när man kommer till en person då som tror att man har problem med strålningen. Och det är något annat problem. Och jag minns speciellt ett fall. Kvinnan var helt tokig på mig. Jag kunde inte mäta. Det var fel på min mätapparat. Allt var fel på utom på henne. Men det var 3 gånger på alla de här åren. Annars har det varit väldigt bra. Jag kan säga att 99% av de här människorna i gruppen och allting är helt underbara. Man ställer upp, man stöttar varandra. Sen önskar jag att de kunde få fingrar och röven och springa ut och hjälpa till lite mer och engagera sig. För den här frågan är så viktig. Och vi måste informera dem som inte vet. Ja. Och barnen ska inte ha de här grejerna i öronen, de här trådlösa. Nej, man ska inte köra telefon på 4G+. Bluetooth är jättefarligt också. Det är jättefarligt. Man ska stänga av mobilen när man har den i sovrummet och så vidare. Det är så mycket saker man måste lära sig, hur man kan få ner strålningen, köra på 3G om det finns möjlighet, stänga av Bluetooth, stänga av internetdelning, stänga av de appar som inte används. Ja, vi har väl gått igenom de viktigaste. Jag tycker det faktiskt, och jag tycker det ser positivt ut, och jag tror det händer nu, och på lördag kör vi den stora vågen i hela Sverige, och 200 000 flygblad ska ut och 10 000 klistermärken hoppas jag sätts upp. Ja, stort tack Anders, ja, tack, för all ditt engagemang. Det är verkligen en viktig bidrag för att rädda Sverige och världen. Ja, tack själv, Henning. Tack.